sitt eget lilla skal. Ska vi ha till både burbla och lite spenat som vi ska flukta upp. Det vet ni vad det är, flukta upp med en liten smörklick så där. Jag hittade några handskar, det var skönt. För det är jävligt varmt det här. Titta här nu vilka fantastiska undermal. Där var en som jag hade glömt och noppat den. Det gör inte så mycket. Tvättar vi lite brygga här också. Gör man nämligen bara så. Och så går man hit och hoppas att det står lite salt här. Och tänk att det gjorde det. Och när jag ändå är här kan jag fortsätta gå över till fyllan sådär. Fan vad skönt med en sån här som fungerar. Ska vi passa på att... sjukt gott. Att ställa den här lite grann varmt. Då får det ligga lite grann där. Och så tar vi lite peppar på den här. Nej men. Med Molly Morberg här. Hej. Ja, vad vem gör? Jag har det. Hur mår du? Jag gör det inte. Det är bra. Här. Ja. Hej Malcolm. Hej, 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 hej. Vad stor han blivit. Stor människa. Då ska vi ha, då har vi lite brynt smör där, förstår ni. Sen har vi en sansär här, så tar vi lite grann så där. Tvättar av oss efter hundbestyren. Jag har ju som basilskräck. Vad gör han? Tvättar han som är sansär? Ja då, det går bra för honom, jajamensan. Men jag har en fin, fin, fin charlottenlök som man låter dansa lite grann så här. Hur går det där borta? Jag är som en sjömanshustru, fast jag är man. Så där blev det då lite gyllenbrunt. Som ni förstår, så förstår ju på det här med gourmandiska inlägg i världsdebatten. Att man vill ha den innan man slår i lite vin. Vilket härligt ljud. Nu ska jag därför då koka lite grann, reducera ner lite grann medan jag lägger på fisken. Jag är inte så förtjust med det här med att den ska ligga bara på en sida hela tiden. Men det blir bra i det här sammanhanget. I och med att den har sin egen rygg, sitt skinn där, så får det liksom ligga och koka i sig självt. Ska det koka ner ska vi montera i smör. Då kan man ta det som kallas beurre blanc, att man monterar i lite smör, en bit i taget, så att fisken blir klar. Det är en smaksak, men jag kan tänka mig att ha en liten bit citron i det där. Nu tycker jag man står ute så här och man ska bara köra på då, men ute eller inne eller i rymden så vill man inte ha kärnor i maten. Så. För att den blev för varm. Mm.
Du får vänta med den här. Jag frångår helt mina principer här och lägger den faktiskt en liten bit på magen också. Eller man kan kalla det magen, kanske man inte kan kalla det magen, man kanske lägger den på andra sidan. För magen har jag tagit ur, kan man säga. Då börjar vi om igen. Det var nämligen så att pannan var alldeles för varm nyss. Så nu gör jag det en gång till på riktigt. Det är lagom där. Nu gör vi så här. Nu gör vi så. Så. Kan man göra så här till exempel. Att man lägger lite så här underbara spenat. Det var så mjäll och härlig också. Får vi vänta så du. En liten stund. Annars kommer de här damerna och säga pappa, pappa, pappa. Den är rå i mitten. Mm. Lite salt. Så. Nu tycker jag att den där känns bra. Två. Precis. Härligt. Det värsta jag vet med potatis med skal på. Bara för amatörer, men nu blir det så idag. Och fan, vad för trevligt. Sinnessjukt. Ska vi se om jag kan ta i de här. Ja, det kan jag. Ska du... jag går baklängs och du går framåt då. Så chansar vi. Ser vi hur länge det håller. Så. Wow. Molly. Mm. Oj, vad mycket. Ja, det kanske är lite stort. Nu ska jag servera från rätt sida i och med att du kan det här. Så. Ja, tack, tack. Åh, oh, vad gott. Inte mer vin tack, för mig. Tack, tack. Så god. Åh, vad fint det ser ut. Och börja nu, för jag skulle lägga upp min lite senare. Mm. Gös som jag har fångat. Hör du? Mm. Oj, jag var ute och fiskat. Jo, det är sant. Jag var ute i morse redan tidigt. Mm. Och där har vi såsen som är fortfarande lite varm. Känn det här. Om jag önskar att ni kunde känna hur varm och fin den är. Kan vi göra så här lite där. Det är snyggt nu, men det är godare med lite till, så det blir så. Så. För det är ju ändå det vi jobbar med. Ja, den går. Nu går jag och sätter mig. Tänk vad mysigt att vi får träffas så här under så naturliga... Det var gott det var. Vi är redan mofflade i oss. Ja, men det var meningen också. Då börjar vi med att skala på tals. Nej, det här ser jag inte. Helt onödigt. Det är jättegott. Det är jättemycket.
bra näringsämnen i skalet. Jag vet det. Ja, slut från bingolotto som jag brukar säga. Mm. Tack ska ni ha. Tack för maten. Tack för maten. Ja, tack så fint. Tack för att du kom. Lagade en så delikat måltid åt oss.